Ja, vi är en hungrig svan. Den tog inte så mycket bit av den. Nu gjorde den det. Och de tog resten. Ja, titta, här kommer en till fan. Snyggt. Det är det. Den ena av dem är större, undrar vem som är vem. Undrar vem som är pappa eller mamma här. Ja, de verkar inte ha några unga än enligt vad jag ser, men ja. Undrar om det är så att... Det går snabbt att mata den och äter snabbt med sand. Jag undrar varför hon grymtar. Hon grymtar. Grymtar. Är du en gris eller är du en fågel? Nej. Söpel, söpel. Fin. Och de ska också få lite sen, tror jag. Oj. Ska vi se, här har vi Anka. Här har vi Anka. De ska också få lite. Någon vill ha. Yeah. Och där är du, väntar fortfarande. Och här kommer de svarta sothönsen, tror jag. De är på väg i alla fall, men sen sångar de sig tydligen. Ja, ja, men det spelar ju ingen roll. Jaha, har fiskmåsarna sett nu att det är mat här någonstans? Ja, ja. Gå för det då. Dricker de? Dricker, man måste dricka också. Inte bara äta. Det blir fint. Sjung lite. Det är någon som har roligt och tramsar lite. Hör jag någon som skriker något, men jag vet inte vad de är, de vill. Undrar om de vill, jag vet inte om de vill ha med, eller den här svanen vill ha med. Push! Pussigt!
Hell. Fin sån. Mycket fin svan. Eller sagt, fina svanar. Det är ju den andra där. Ja.